I den här presentationen ska vi titta på Afrikas historia under det som brukar kallas för den atlantiska eran eller Atlanthandelns tid, ungefär 1400-1800. Och vi kommer i det sammanhanget att titta på den transatlantiska slavhandeln och dess effekter på Afrika bland annat. Själva benämningen här, Atlanthandelns tid eller den atlantiska eran, är ett försök till att liksom skapa en epokindelning här för Afrika. Och den här funkar nog ganska bra tycker jag, därför att från 1400-talet så och framåt då, ungefär fram till år 1800, så händer en hel del som kommer att påverka Afrika. Både hur Afrika ser ut inuti, men också Afrikas relation till omvärlden. Och det här, det som händer egentligen, någonting som ligger utanför Afrika, det är Europas erövring av Amerika. Christopher Columbus upptäcker Amerika 1492, och sen kommer då den europeiska erövringen av Amerika. Det här leder i sin tur fram till att det uppstår nya handelsnätverk där Atlanten är det centrala havet och knyter samman Europa, Amerika och Afrika. Och det här kommer att mer eller mindre ersätta den Indiska oceanen som centrum för världshandeln. Det blir istället just den atlantiska eran eller Atlanthandelns tid. Och Afrikas roll i den här handeln som uppkommer, det som ibland brukar kallas för den första riktiga världshandeln, därför att Asien finns ju också med i det här då, men mer inte lika direkt, utan Asien och Kina och Indien är ställen som europeerna vill åka och handla med. Men Afrikas roll i den här världshandeln, det blir framförallt att bidra med slavar, arbetskraft. Varför får Afrika den här rollen? Det ska vi titta på och fundera över. Vi ska fundera över vad det får för effekter. Och sen ska jag ta några exempel på afrikanska stater under den här perioden. Om vi tittar på slavhandeln. Det första man bör komma ihåg angående slavhandeln, det är att det inte är någonting som uppkommer vid den här tiden. Utan slaveri var både en gammal samhällsinstitution och en vanligt förekommande samhällsinstitution. Inte bara i Afrika. Slaveri i någon form har återfunnits i de flesta kulturer i världen. Den här bilden från det forntida Egypten visar just att slaveri har gamla anor. Det fanns i det forntida Egypten, även om det inte var så utbrett som vissa historiker under tidigare generationer har trott. Men det fanns. Okej, det här fanns alltså lite överallt i världen, men det kommer att bli väldigt viktigt just under den här tiden, under den atlantiska eran. Och det blir Afrikas främsta exportprodukt. Det låter lite hemskt, men det var så de såg det på den tiden. Att det här var människor som man sålde som en export. Och varför är det just, varför är det här så en så viktig handelsvara ur afrikansk synpunkt? Ja, här kommer befolkningsglesheten in. Vi har tidigare varit inne på det. I Afrika fanns det relativt få människor. Det här betyder att människor och människors arbetskraft blir relativt värdefull. Omvänt så hade Afrika ganska mycket mark, men mark som sådant är inte så värdefullt i Afrika. Kan man få tag på bra jordbruksmark så är det viktigt, men det är inte så pass vanligt förekommande så att det riktigt kan fungera som ett allmänt mätinstrument för rikedom. Utan värde kommer snarare att mätas i
hur många människor man har makt över, hur många man kan kontrollera och så. Och här kommer slaveriet in, alltså som en, ska vi säga, en statusmarkör i samhället för att visa rikedom. I områden där man kan ha boskap så kan boskap också användas för rikedom. Men som vi har sett tidigare är det inte alltid man kan ha någon boskap. Och då är slavar det man använder för att visa att man är rik och mäktig. Slaveriet, det traditionella slaveriet i Afrika var inte riktigt så som vi kanske tänker oss. När vi hör slaveri idag så tänker vi nog lätt på de här stora slavplantagerna i Amerika med massor av slavar som drevs väldigt hårt och behandlades väldigt, väldigt hänsynslöst. Så var det överlag inte i Afrika innan den här tiden, utan snarare så var slaveriet i Afrika påminde mer om det antika slaveriet som fanns i Grekland och så. Alltså slaven var, om än en mindre värd medlem, så i alla fall en medlem av hushållet. Oftast var det så också att slavar som fick barn, då var barnen fria. Och det kunde också vara så att slavar, man var slav på en viss tid och kunde bli fri så småningom igen. Och de här sakerna, de förändras när slaveriet förs över till Amerika. Då försvinner de här aspekterna som kanske gjorde slaveriet mindre hemskt, så som det var i det traditionella Afrika. Men då är frågan, varför blir den här slavhandeln över Atlanten, den transatlantiska slavhandeln, så himla viktig? Ja, alltså Europa erövrar Amerika och hittar massor av rikedomar där. Det finns silvergruvor i Sydamerika. Det finns en massa nya grödor som man kan odla och göra saker av som man kan tjäna pengar på. Men för att få igång det så behövs arbetare till gruvorna och till plantagerna. Det är så man kan tjäna pengar. Och den första lösningen är inte att börja handla, alltså köpa slavar i Afrika och så. Utan det här är någonting som koms på efterhand. Man börjar, alltså när spanjorerna erövrar Sydamerika, då tar de ju de amerikanska urbefolkningarna, indianerna, och sätter dem i arbete. Men indianerna dör i väldigt stor mängd, och det är framförallt på grund av de sjukdomar som européerna har med sig, de här eurasiska sjukdomarna som mässling och smittkoppor och så, som indianerna inte har någon motståndskraft mot. Så de dör i jättestort antal. Då försöker de europeiska kolonialmakterna med att ta över vita arbetare från Europa. Det går också rätt dåligt, för de här vita arbetarna, de dör inte av mässlingen då, men de blir istället sjuka av tropiska sjukdomar som malaria och så. Och så dör de av det. Så två tänkbara källor till arbetskraft, indianerna och de vita, de funkar inte särskilt bra. De dör alldeles för lätt. Och då kommer så småningom lösningen att börja köpa afrikanska slavar. För afrikanerna, de har under lång tid haft kontakt med Europa och Asien och har alltså motståndskraft mot de här eurasiska sjukdomarna. Och de har också motståndskraft mot de tropiska sjukdomarna som också finns i Afrika. Så de är helt enkelt tåligare mot sjukdomarna. Överlever bättre. Det här är lite ironiskt om man funderar på just det här som kommer sen på 1800-talet med massa rastänkande och så. Det européerna har massa idéer om att de skulle vara naturligt överlägsna afrikanerna. Men här har vi en tydlig faktor som visar på motsatsen. Nej, afrikanerna var motståndskraftigare än både europeer och de amerikanska indianerna. Och det leder till att de blir utnyttjade som slavar. Så,
ja, man kan fundera på det där med naturlig överlägsenhet och ja, hur man nu mäter det och vad det egentligen är bra för. Ytterligare en faktor som gör att det är just svarta afrikaner som används som arbetskraft i de här kolonierna i Amerika, det är förstås det geografiska läget. Alltså, det är tänkbart att man skulle kunna använda andra folk som hade välutvecklad motståndskraft mot de här olika typerna av sjukdomar. Jag skulle kunna tänka mig indier eller sydostasiater till exempel. Men problemet är där, eller det som är turen för dem i det här perspektivet, och det är att de är så pass långt bort ifrån Amerika, så det blir ganska kostsamt att frakta dit dem och ha liksom någon slags slavhandel där, utan istället så är det slavhandel via Afrika som ligger nära. Då kan man ju fråga sig, hur 17 liksom kunde afrikanerna tillåta det här då? Och redan i den frågan ligger själva ja, svaret egentligen. För Afrika var inte en monolitisk enhet, har aldrig varit en enhet. Egentligen liksom att prata om Afrika och afrikaner, det är som att prata om Europa och europeer. Och jag tycker att det är rimligt att göra om man gör det på samma nivå. Alltså om vi jämför Afrika och Europa, ja, då kan vi tala om afrikaner och europeer på en så omfattande nivå. Men naturligtvis går vi ner lite från den här väldigt högtliggande nivån, så märker vi snabbt, kollar vi i Europa, det fanns massor av stater i Europa. Det fanns Storbritannien, det fanns Frankrike, och det fanns Spanien, och det fanns Sverige, och så vidare, och så vidare. Och på samma sätt är det i Afrika, med massa olika afrikanska stater. De hade inga särskilda lojalitetsband till varandra, utan höll på och stred och bråkade med varandra, precis som europeerna gjorde. Och därför så går det för europeerna att hitta samarbetspartners i Afrika. Slavhandeln är möjlig därför att europeiska handelsmän utsända av staten eller av privata företag kommer och säger vi vill köpa slavar, och i Afrika så finns det härskare och handelsmän som säger ja, vi har slavar, vi kan sälja det till er. Så det är ett samarbete mellan afrikaner och europeer. Och några stater i Afrika tjänar väldigt mycket på det här, åtminstone kortsiktigt. Några kända sådana här slavhandlarstater eller slavjägarstater är till exempel Kongo i Centralafrika och sen Oyo och Ashanti i Västafrika. Hur många människor handlar det här om då? Ja, siffrorna är osäkra. Det är väldigt knepigt att beräkna det här. Man kan inte bara beräkna på hur många människor som kom fram och sålde som slavar. Det är den enklaste källan att hitta. Men problemet är det att många dog på överfarten och så. Det var fruktansvärda omständigheter i de här. Det vi ser på bilden här, som tyvärr är lite dålig upplösning. Det är alltså ett slavskepp där slavarna ligger liksom packade under däck, nästan som sardiner i en burk. Så i alla fall, det är väldigt svårt att göra några exakta beräkningar, men en uppskattning i alla fall är cirka 15 miljoner människor som förs över från Afrika till Amerika under den här transatlantiska slavhandelns tid. Vad får det här för effekter? Ja, det får väldigt många olika effekter. Jag ska ta upp några här. Det här kommer inte på något sätt att vara fullständigt, för garanterat så kommer jag tappa bort några. Men en sak man kan göra är att titta på effekter för olika regioner. För Europa till exempel så leder det här till en ökad ekonomisk makt. Det här systemet som ofta brukar kallas triangelhandeln var väldigt ekonomiskt framgångsrikt. Européerna skickade fartyg till Afrika.
köpte slavar, fraktade över dem till Amerika. Där arbetade slavarna på plantager och i gruvor, tog fram råvaror som sen förädlades antingen i kolonierna eller att de fraktades hem till Europa där man alltså gjorde varor av dem. Det är det som man menar med förädling. Och de här varorna fraktar man sen till Afrika och säljer till afrikanerna i utbyte mot slavar. Och därmed då så brukar det kallas för triangelhandeln. Det är som en triangel som går runt. Och den här stora ekonomiska makten som européerna får här, som leder till att de dominerar världshandeln, hänger ihop med det som sen händer i Europa då, industrialiseringen. Det är inte en tillfällighet att den dominerande handelsmakten i Europa, den makt som kommer att dominera slavhandeln på 1700-talet, Storbritannien också är det land som utvecklar en industriell ekonomi. Det som är omstritt är hur viktigt det här var. Alltså, å ena sidan så kan man liksom säga att ja, slavhandeln gjorde Europa rikt. Det möjliggjorde att Europa blev så starkt som Europa blev på 1800-talet. Så, då är det här liksom den centrala faktorn. En del forskare hävdar det. Andra är mer försiktiga och säger att det här var, ja, helt klart en bidragande faktor, en viktig faktor för att Europa skulle industrialiseras, men inte nödvändigtvis den absolut mest centrala. Så ja, den debatten kommer förmodligen att fortsätta. För Amerika så leder det här till någonting som blir ett typiskt inslag på många ställen i Amerika. Det är slavplantager, alltså plantageekonomin. Man har de här stora jordbruksgårdarna, plantagerna, där det är väldigt massa slavar som arbetar ute på fälten. Och så är det ganska litet antal vita som är slavdrivare, som är jordägare, som är de som tjänar pengarna här. Och de typiska områdena där det blir slavplantager, det är dels de karibiska öarna i Västindien, Kuba till exempel, Haiti och så. Sen Brasilien har mycket av det här, och även den amerikanska södern, sydstaterna, som har väldigt mycket sådana här slavplantager. I de här områdena blir det också då en väldigt omfattande svart befolkning. Det är väldigt många slavar i de här områdena. Och det här ser vi spår av idag då. De svarta slavättlingarna finns ju kvar i Amerika idag. Idag är slaveriet borta sedan ganska länge. Men ja, de här människorna finns ju naturligtvis kvar och har skapat sina egna liv, sina egna kulturer i Amerika och är numera en del av det, av Amerika, det amerikanska samhället. Nå, hur påverkar det här vårt huvudfokus då? Afrika? Ja, som jag redan varit inne på så finns det afrikanska stater som tjänar pengar på slavhandeln. Vi kan kalla dem för slavjägarstater. En del afrikanska stater, de specialiserar sig på det här. Det här blir en så viktig handel med européerna, så de satsar mer och mer på det här och expanderar sin slavjakt och slavhandel. Det här leder i sin tur, hur ska de här slavjägarstaterna, hur ska de få sin ekonomi att gå ihop? Jo, det är genom att attackera grannfolk och ta dem som slavar. Så en direkt följd här är att det blir mycket mer krig i Afrika. Och nu pratar vi framförallt Västafrika och Centralafrika, som är då de områden som tydligast är ihopknutna med den här Atlanthandeln. Men det blir alltså våldsammare samhälle, brutalare, hårdare samhälle i Afrika som följd av detta. En annan följd av det här är att i de här samhällena då där det blir så stor efterfrågan på slavar, där börjar även de afrikanska
härskarskikten och de välbeställda, de börjar lägga sig till med fler slavar. Det blir en slags slavinflation, kan man säga. Så att även i de här afrikanska staterna så blir det så att man har större andel slavar. Och det gör att den här traditionella rollen för slavar, att vara liksom som en del av hushållet, den upphör. Det blir nästan omöjligt för en slavägare med många slavar att ha någon slags personlig relation till de slavarna. Så det här liksom att det här ganska hårda och hänsynslösa plantageslaveriet som finns i Amerika, det börjar liksom också bli åt det hållet i Afrika. Inte lika extremt, men ändå. Det här, som sagt, mindre hemska formerna av slaveri minskar i omfattning. Sen, det stora man brukar diskutera runt slavhandeln, det är ju hur det påverkar befolkningsutvecklingen. Och det här är en jättestor akademisk diskussion. Alltså befolkningsutveckling, demografin. Och det kan sammanfattas som då, ja, innebar det här en demografisk katastrof? Att alltså Afrika, som vi ju vet sedan tidigare, var relativt glesbefolkat, tappade en massa människor, så det blev en demografisk katastrof. Där de borde ha ökat i befolkning, så gör de inte det, utan snarare så minskar de i befolkning. Det kan man ju tänka sig när man tänker att då, ja, en massa människor förs ut från kontinenten och flyttas över till andra kontinenter. Det här balanseras dock av att det från Amerika via Atlanthandeln kommer nya grödor som går att använda i jordbruket. Och den absolut viktigaste är det vi ser på bilden, majs, som då hjälper till att stärka det afrikanska jordbruket så att det blir mer mat och därmed leder till en befolkningsökning. Och det finns då en diskussion, det senaste jag har läst om det här är att i princip så tog de här ut varandra, så att ja, införandet av majs och liksom mer effektivt jordbruk då tack vare bättre grödor i princip tog ut befolkningsförlusterna av slavhandeln. Och då kan man tänka att ja, okej, då kanske inte var en jättestor effekt. Men det finns ett problem här, och det är ju, alltså, hade man kunnat tänka sig att Afrika hade fått de här grödorna i en byteshandel och kunnat börja använda dem utan att man hade haft en slavhandel. I så fall så hade de kanske fått en större befolkningsökning. Och så. En sista faktor man kan ta in här, det är ju hur det här påverkar rasismens utveckling. Det här med att de svarta i Amerika blir till slavar som liksom räknas som underlägsna, men det är de vita som är härskare. Det där har nog spelat ganska stor roll för utvecklingen av den moderna rasismen. Så det är också bra att ta med i sammanhanget. Oavsett, tror jag, hur vi bedömer det här med demografin i Afrika, hur det påverkas av slavhandeln, så var det här med slavhandeln hade väldigt, väldigt stor påverkan på de afrikanska samhällena. Nu tänkte jag gå över till att presentera några viktiga afrikanska stater under den här tiden. På den här kartan ser det en väldig massa. Jag kommer inte nämna ens flertalet av dem, utan bara några stycken. Och de jag tänkte jag skulle säga några ord om, det blir dels Ashanti i Västafrika, Dahomey som också låg i Västafrika, och sen Kongo, ett dominerande rike i Centralafrika. Och varför har jag valt ut de här då? Jag tänker mig, två av dem är lite exempel på det här med slavhandelns effekter. Kongo tycker jag är ett
väldigt tydligt exempel på hur slavhandeln kan inverka negativt på ett existerande afrikanskt samhälle. Ashanti är mer dubbelt. Det är inte lika givet att slavhandeln var direkt negativ, i alla fall för Ashanti. De tjänar snarare ganska mycket på det. Dahomey har, ja, de sticker väl egentligen ut här. De var egentligen inte så betydande under den här tiden. Men jag tar ändå med dem för jag tycker de är intressanta. Och jag vet inte om jag kommer att ha tid att säga någonting om dem senare. Jag kan börja med Kongoriket. De alltså var dominerande i Centralafrika på 1400-talet. Det fanns ett antal liknande stater där, men Kongoriket var det största. Det var ett centralstyrt kungarike som låg egentligen inte där det som vi tänker på som Kongostaterna idag. Idag finns det två stater som heter Kongo. Kongo Brazzaville och Kongo Kinshasa, döpt efter sina respektive huvudstäder. Utan den historiska Kongostaten hade egentligen sitt centrum i det som idag är staten Angola. Sen sträckte det sig även utanför det, men i alla fall. Och Kongoriket får på 1500-talet kontakt med portugisiska upptäcktsresande och handelsmän. Och här ser vi just det här hur en europeisk stat, Portugal, börjar samarbeta med en afrikansk stat, Kongo, angående slavhandeln. Portugiserna är de som dominerar slavhandeln på 1500-talet. De kommer till Kongo och säger vi vill köpa slavar av er. Och kungen av Kongo tycker att det är en jättebra idé, för då kan han tjäna massa pengar på att ta ut tullavgifter. De kongolesiska kungarna tar också stort intryck av portugiserna. Vi ser det bland annat på den här bilden där den kongolesiska kungen möter portugisiska missionärer som sprider kristendomen. Och faktiskt så blir katolicismen den officiella religionen i Kongoriket i slutet av 1500-talet. Eller kanske till och med mitten, jag kommer inte ihåg. Så det här är någonting som är bra att komma ihåg när vi sen pratar om imperialismen. Och alltså på 1800-talet så brukar man ofta prata om att kristendomen sprids i Afrika. Men den fanns tidigare i några områden. Dels så fanns den ju sedan mycket långt tillbaka i Etiopien. Den fanns också sedan den här tiden i Kongo, i Centralafrika. Det här samarbetet som Kongo och Portugal inleder är i början väldigt framgångsrikt för båda parterna. Portugiserna tjänar massa pengar på att sälja slavar till Amerika. Kungarna av Kongo tjänar massa pengar på att sälja slavar till Portugal. Men det blir konflikter fram mot slutet av 1500-talet mellan Portugal och Kongo. Problemet här är att portugiserna anser att de får betala alldeles för mycket pengar. De gillar inte att kungen tar ut massa tullavgifter på slavarna. Så de börjar försöka motverka den kongolesiska kungens auktoritet genom att uppmuntra smuggling, genom att uppmuntra och stödja andra omkringliggande stater och så. Och följden blir att på 1600-talet så blir det en massa inre splittring i Kongoriket. Kungen försöker upprätthålla sin auktoritet och sin starka centralmakt, men den hotas på olika sätt. Och inkomsterna från slavhandeln undermineras av smuggling och av att det är en massa konkurrenter som handlar för lägre priser med Portugal. Och Portugal understödjer då de som gör uppror mot kungen av Kongo. Så det blir inbördeskrig, flera inbördeskrig. Och dessutom så går Portugal in och ockuperar delar av Kongoriket när de är i ett svagt tillstånd. Portugiserna har inte förmågan att kunna gå in i någon större utsträckning, utan det är framförallt kustområdena som de tar och ockuperar. Och därmed så får de liksom total kontroll över slavhandeln i den här regionen. Och det är väldigt viktigt för dem, men det är väldigt dåligt för kungen av Kongo.
På 1600-talet så rasar Kongoriket samman, även om det uppkommer några nya varianter. Och en av dem som leder motståndet mot den portugisiska ockupationen, det är den här krigardrottningen Mzinga Mbande, som under ganska lång tid krigar med ganska stor framgång mot Portugal. Portugiserna lyckas till slut besegra hennes arméer genom att återigen sluta förbund med andra stater i området som hjälper dem att besegra henne. Så Kongoriket här och dess historia under den här perioden är ett, tycker jag, väldigt bra exempel på hur slavhandeln kan vara kortsiktigt bra för en afrikansk härskare, men i längden för härskarens stat så är det väldigt, väldigt negativt. Det splittrar staten och leder till inbördeskrig, kaos, kollaps. Ashanti i Västafrika är ett av Akan-folken. Det här är återigen ett exempel på då en språkgrupp. Man klumpar ofta ihop människor efter att de har besläktade språk. Och Akan-folken är då folk som lever i, än idag, i nuvarande Västafrika, typ Elfenbenskusten, Ghana. Och Ashanti blir på 1600-talet den ledande av Akan-folken och bygger ihop då med, under Ashanti-folkets, Ashanti-kungens ledning, så upprättas Ashanti-riket, som är då en slags konfederation av de olika Akan-staterna som fanns i området. Och varför blir då Ashanti dominerande här och kan bygga upp ett imperium som leds av Ashanti-kungen? Jo, oh, här kommer handeln in. Ashanti har en resurs som är väldigt viktig, nämligen guld. Alltid är viktigt. Och det kan de tjäna mycket pengar på genom att handla med europeerna. Men europeerna vill ju också ha slavar, så Ashanti, de tar och sätter igång och börjar sälja slavar. Och i det här sammanhanget så bygger de då upp en stark militär som blir väldigt viktig för slavhandeln, och det är militären som går runt och attackerar grannfolk, grannstater, och tar folk därifrån och säljer som slavar. Och under 1700-talet så är Ashanti en av stormakterna i området, och de fortsätter vara det en bra bit in på 1800-talet. Just det här, Ashanti klarar sig ganska bra även när slavhandeln sen avskaffas i början av 1800-talet. Européerna behöver den inte längre. Då klarar sig Ashanti ganska bra, för de har ju sina guldfyndigheter som de kan fortsätta tjäna pengar på. Trots det så klarar sig inte Ashanti i längden. På 1800-talet så hamnar de i konflikter med Storbritannien. Tre stycken Ashanti-krig på 1800-talet brukar man prata om. Ashanti vinner de två första. Det första besegrar de Storbritannien på 1820-talet. Nästa som sker i 1850-talet så vinner de, men det är inte så mycket direkta slag som avgör, utan det är snarare att de europeiska soldaterna blir sjuka allihopa. Så den brittiska armén bara rasar ihop. Men till slut då, på 1870-talet, så har den europeiska utvecklingen gått så mycket snabbare så att Storbritannien faktiskt kan besegra Ashanti, och därmed upphör Ashanti-statens självständighet. Blir en brittisk koloni. Så vi kan se här att även Ashanti-staten försvinner. Den finns inte idag. Inte som en självständig stat. Men det är inte egentligen så sammankopplat med slavhandeln. För Ashanti-riket så var slavhandeln någonting som fungerade ganska bra för dem. Så här ser vi återigen, bara för att vissa stater drabbas negativt av det. Kongo, ett jättebra exempel. Ashanti-rikets grannar drabbades väldigt hårt av det, eftersom Ashanti tog slavar därifrån. Men Ashanti klarar sig ganska bra och får snarast positiva effekter då av slavhandeln med europeerna. Det hjälper dem ju dock inte i längden, som vi
ser då under imperialismen. Det sista staten jag tänkte säga någonting om är Dahomey. Det här, återigen, som de flesta riken finns det en ledande folkgrupp i Dahomey. Så det var fångfolkets rike. Och de är ett exempel på en stat som inte är särskilt starka eller framgångsrika just under den här atlantåldern. Fångfolket var ganska fåtaliga och de var ständigt hotade av grannstater. Kanske framförallt grannstaten Oyo som var den stora slavhandlarstaten på den här tiden. Så de drabbas väldigt hårt av Oyos attacker. Men Dahomey klarar sig från någon slags upplösning och så därför att de får ett antal smarta kungar som satsar på att bygga en väldigt, väldigt stark militärmakt som gör att de ska kunna skydda sig undan fiendens attacker. Och under 1700-talet så börjar Dahomey bli, de börjar kunna skydda sig, de blir självständiga och kan skydda sig undan fiendeattacker tack vare sin ovanligt starka militärmakt. Det är ett väldigt militariserat samhälle. Vill man hålla på och göra jämförelser så kan man prata om Afrikas motsvarighet till Preussen eller Tyskland. Och sådär. Men de behöver få... Hur upprätthåller de den här starka militären? Hur kan de hålla igång en sådan? Jo, de använder naturligtvis militären för att attackera och plundra andra grupper som bor runt om dem. Så Dahomey funkar. De säljer slavar också. Även om de inte är jättebetydande där. Men framförallt så klarar de form ihop en bra ekonomi genom att plundra andra byar, grupper, stater som ligger runt omkring som då inte är lika starka som Dahomey. Och på 1800-talet så blir Dahomey då en stormakt i Västafrika. Det varar heller inte så länge. I slutet av 1800-talet så blir Dahomey erövrat av Frankrike. Och en sak som gör att Dahomey sticker ut, som gör att jag tycker de är lite extra intressanta och egentligen ett viktigt skäl till att jag lyfter fram dem då, det är deras speciella militärstyrka. Deras samhälle var väldigt militariserat som sagt. Militären hade en stor betydelse för ekonomin och därmed för kulturen. Men någonting som gör Dahomey väldigt speciella, det är att deras elitstyrka var den så kallade kvinnokåren, som européerna kommer att kalla för Dahomeys amazoner. En sådan ser vi avbildad här då. Och det är inte så, egentligen så är det ju inte så att kvinnor inte förekommit som krigare i andra kulturer och så. Det går att hitta om man börjar leta lite, men i de flesta samhällen så var krigandet framförallt en manlig syssla och kvinnligt deltagande i krigföring. Det var mer sporadiskt, det var undantagssituationer. Dahomey är speciella därför att här blir det, alltså kvinnokrigare blir en central del av deras militärmakt. Det är deras elitstyrka som var den absolut hårdaste att slåss med, vilket även de franska soldaterna som till slut besegrar kvinnokåren vittnar om när de berättar om kvinnokåren, hur hård den var, hur tuffa de var att slåss mot. Man kan ju fundera på, varför hade de då kvinnosoldater? Var det så att de var ovanligt jämställda eller något sånt? En viktig faktor här var just att Dahomey, fångfolket, de var relativt få. Så när de militariserar och ska ha en stark armé, då behöver de alla som de kan få. Och kvinnokårens ursprung är lite höljd i dunkel, men förmodligen gick det till som så att i samband med ett krig på 1700-talet så behövde kungen av Dahomey försöka få sin armé att se större ut än vad den faktiskt var.
Och då organiserades den här kvinnokåren, mest tänkt för att liksom se ut som att armén var större än den var. Det fanns ingen idé då om att de här skulle vara särskilt bra eller att de egentligen skulle spela någon viktig roll i kriget, utan bara för att få armén att se större ut än vad den egentligen var. Men sen när det faktiskt blir krig så visar det sig att de här soldaterna, kvinnliga soldaterna i kvinnokåren, de slåss enormt bra och kämpar liksom bättre än de vanliga arméförbanden. Och då efter det så upphöjs de till elitstatus och blir liksom kungens livgarde och behåller den statusen genom resten av Dahomeys historia.